Hej! Sitter ni bra? Härligt. Jag har förstått att ni har suttit ett tag också. Ja. Jag vill hälsa er varmt välkomna till Anna Kinberg Batras första jultal. Jag vill också tacka för möjligheten att få vara här på IBC. Det känns väldigt bra att vara på en plats som handlar om lärande, som handlar om utveckling. Moderaterna är ett parti just nu som är inne i en utvecklingsfas. Vi utvecklar vår politik utifrån att Sverige står inför stora samhällsutmaningar. Vi är just nu motorn i svensk politik. Vi driver regeringen framför oss. och Det handlar om att vi vill ta ansvar för Sverige även om vi just nu sitter i opposition. Det känns väldigt roligt för mig att nu få presentera den person som nu ska, ska hålla sitt första jultal, det är Moderaternas partiordförande, Sveriges nästa statsminister. Varmt välkommen, Anna Kinberg Batra! Tack Thomas och välkomna alla ni som sitter här. Det är ju inte varje dag heller som man får tala på hemmaplan. Hej Nackaborna! Det är extra roligt att få vara här på en skola, för det är en riktigt bra plats att stå på för att tala om några av Sveriges utmaningar. Det är ju den här tiden på året när det är ganska mörkt på månaderna. lite ruggigt. Hon vaknar trött men ändå förväntansfull. Det är dags för skolavslutning. Det känns skönt, och särskilt den här morgonen, att ta en annan hand i sin när man ska gå iväg. Det värmer lite extra, till och med genom tjocka vantar. Hon funderar ganska mycket. Vad ska läraren säga? Vad kommer jag ta med mig från den här hösten? Vad ska jag göra på jullovet? Vad ska alla andra göra på jullovet? Blir det någon snö till julafton? Hon skulle kunna vara i lågstadieåldern eller i 40-årsåldern och förälder och den här morgonen minnas känslan av sin egen första julavslutning när det börjar bli dags nu för dotterns första. Traditioner som avslutning och julfirande känns självklara och trygga. Tekniken förändras och världen och livet, men helst inte julen. När världen är orolig ökar behovet att hålla i någonting som känns tryggt, stabilt och helst till och med evigt. Behovet av trygghet och traditioner är nog extra stort efter det här året, som började med terrorattentat i Paris och den här hösten som har präglats av kriser och där vi har tvingats uppleva flera stora tragedier. Den fruktansvärda attacken på Kronans skola i Trollhättan krävde tre människoliv. Elevassistenten Lavine Skandar, eleven Ahmed Hassan, läraren Nasir Amso, de mördades för sin hudfärg. De blodiga attackerna i Paris fredagen den 13 november De riktade sig mot idrottsarenor, konsertlokaler restauranger dit vi går för att titta på fotboll, lyssna på musik, umgås ha trevligt. Attackerna i Paris var inte bara riktade dit, mot Frankrike eller mot Europa. De var riktade mot vårt sätt att leva, mot det allra viktigaste i ett öppet samhälle, nämligen rätten och möjligheten att leva som man vill. Några dagar tidigare attackerades civila också i Bagdad och Beirut. Det öppna samhället är sårbart, men det öppna samhället är också starkt. När Kronans skola hade öppnat igen satt vi några stycken i ett rum i Trollhättan och talade om det som hade hänt. Det syntes i ögonen att flera hade gråtit. Det hördes att rösterna stockade sig när vi talade om det här och det hände på oss alla. Men den starkaste känslan det var uppslutningen kring att vårt samhälle måste vara tryggt, öppet och att det är värt att försvara. Det är ett löfte vi har gett varandra. Hatet och rädslan får inte vinna. Inte i Trollhättan, inte i Paris, inte någonstans. Och Det är också därför Sverige måste delta aktivt i den internationella kampen mot terrorismen. Tack. Den 19 november kom Nasratullah Ganisada efter en lång resa fram till Malmö där vinterkylan slagit till och han möttes av beskedet det är fullt. Tyvärr. Överallt. Du får sova utomhus. Den natten fick han och flera andra tillbringa på trottoaren utanför Migrationsverket i Jägersro. Vi lever i ett av världens rikaste länder. Sverige är känt för att vara välorganiserat och vi har högt förtroende för varandra och våra institutioner. Vi kräver och litar också på att samhället funkar och vi gör det på goda grunder. Men det här har varit hösten när just det här har prövats och i vissa fall brustit. Det har vi reagerat på, som medborgare, som medmänniskor, som medarbetare. För tio år sedan kom knappt 400 barn utan sina föräldrar hit till Sverige och sökte asyl. I år har det kommit fler än 34 000 ensamkommande barn, motsvarande ett helt Katrineholm eller Värnamo. Totalt i år har det kommit lika många människor till Sverige som ett helt nytt Uppsala, Sveriges fjärde största stad. Situationen går att beskriva med siffror eller system, men det handlar inte om det. Det handlar ju om människor, om hur vi bemöter varandra. Det handlar om vägen till och in i det svenska samhället. Och det handlar om vad vi vill och kan vara för samhälle imorgon. Många undrar vad som gick fel och hur det kunde gå så snabbt. En del säger att den här krisen inte gick att förutse. Så låter det vid varje kris, men det duger inte. Vi var inte tillräckligt rustade för att möta den här utmaningen. Det är ansvaret delas av många även av oss moderater. Vi kunde och borde ha gjort mycket mer för att förhindra den svåra och akuta kris Sverige befinner sig i. Alliansregeringen kunde och borde ha gjort mycket mer för att Sverige skulle ett bättre rustat för den här situationen. Den läxan behöver vi lära oss, här och nu. Det är därför vi behöver en tillfällig paus i flyktingmottagandet. För den akuta krisen är ännu inte över även om statsministern vill tro det. Tvärtom. Vi står... Vi står inför stora utmaningar som kommer kräva ledarskap och reformer flera år framöver. Hur ska människor få bostad när det redan är bostadsbrist? Hur ska det bli med skolan när det redan är så att resultaten sjunker och det är brist på lärare? Hur ska det bli lättare att komma in på en arbetsmarknad som ställer hårdare krav? Hur ska fler komma in i samhället när utanförskapet fördjupas? Vårt sätt att möta dagens utmaningar det blir det arv vi ska bära imorgon. Sverige har förutsättningar för att komma starkare ur den här krisen och det kan vi göra om vi hanterar den rätt. Idag verkar det finnas tre olika sätt att agera i svensk politik. Det finns de som inte riktigt vill erkänna att det finns problem. Det finns de som ser problem men pekar finger. Och det finns de som ser problem och föreslår lösningar. För mig handlar politiskt ledarskap om att ta ansvar och vara beredd att agera, även, ja, i synnerhet under tuffa tider, när det är ett svårt läge och det krävs tuffa beslut. Moderaterna ska visa svenska folket att vi är beredda att genomföra vad som krävs för att Sverige ska klara krisen nu och bli starkare som samhälle efteråt. För framtiden är inte förutbestämd eller given, den blir vad vi gör den till. Ingenting blir bättre av sig självt. Det som väntar oss är tuffa beslut, rejäla reformer och svåra avvägningar. Det Sverige behöver nu är vilja, mod och ledarskap. Applåder. Sverige kan och ska vara ett av världens starkaste samhällen, både med en stark ekonomi och med ett samhälle som håller ihop, där alla oavsett varifrån du kommer eller vilken bakgrund du har, ska kunna växa och komma till sin rätt. Vägen till detta svenska samhälle börjar i skolan. Skolan måste vara en plats för lärande. Skolan måste vara en plats där människor kan växa. Skolan måste vara en plats som är trygg. Men skolan står inför tuffa utmaningar. I år har det kommit fler än 65 000 barn och ungdomar under 18 år. Nästa år beräknas det komma ytterligare ungefär 50 000. De ska också börja förskolan, grundskolan eller gymnasiet. Det väcker många svåra och viktiga frågor. Hur ska skolan klara sitt uppdrag när så många kommer på så kort tid? Finns det tillräckligt med lokaler och klassrum? Finns det tillräckligt med lärare? Vad händer när i mitt i terminen kommer flera nya elever till klassen som inte kan ordentligt svenska? Hur ska de klara sig? Hur påverkar det undervisningen för de barn som redan går i klassen? Det är naturligt att de här frågorna kommer. Låt det inte råda någon tvekan. Flyktingkrisen kommer påverka det svenska samhället under lång tid framöver. Det kommer kosta pengar. Det kommer kräva prioriteringar. Då kan man inte ha en regering som längtar efter att släppa kontrollen över statsfinanserna bara för att kunna finansiera alla sina andra löften. Jag kommer aldrig släppa kravet på ordning och reda i statsfinanserna. Det här läget kan komma att kräva omprioriteringar även för oss moderater. Men Sveriges föräldrar, lärare och elever ska veta en sak och det är ett löfte. Jag kommer inte spara på skolan, för det är här allting börjar. ska behöva känna oro för att det kompromissas med kunskapskraven och ambitionerna i skolan när det kommer nya elever och när det är krävande tider. Tvärtom. Kunskaperna i svensk skola får inte urholkas. De måste stärkas. Är du ny i Sverige ska du kunna växa här och det börjar i skolan. I svensk skola ska man lära sig svenska. I svensk skola ska man lära sig matte. I svensk skola ska man lära sig allt det som krävs för att kunna stå på egna ben och komma till sin rätt i det svenska samhället. Det är avgörande för Sveriges utveckling och styrka att alla människor rustas med kunskap. Vi ska vara ett land som byggs och konkurrerar med kunskap. Och det är därför, för att klara den här utmaningen, som jag har startat Skolinitiativet. Där samlar vi lärare, forskare, entreprenörer med flera. Vi lär av internationella exempel för att ta fram vad som krävs för att lyfta den svenska skolan. För PISA ska vara förknippat med ett lutande torn, inte med fallande skolresultat. Ända sedan slutet av 80-talet har resultaten för elever i den svenska skolan sjunkit. Allt för många lämnar grundskolan och gymnasiet utan tillräckliga kunskaper. I våras var det 14 000 elever som gick ut nian utan att bli behöriga till gymnasiet. 14 000 elever, det motsvarar ungefär 700 hela klasser. Jämförelser med andra länder visar dessutom att svenska elever halkar efter. Vi är sämre inom läsförståelse, matematik, naturvetenskap. Var fjärde svensk når inte ens den grundläggande nivån i matematik. En del av förklaringen är att svenska elever gör för lite i skolan och går för lite i skolan. Jämfört med andra länder missar en svensk elev nästan ett helt år i undervisningstid under grundskoleåren. Så här kan det inte fortsätta. Vi måste vända utvecklingen. Svenska elever behöver det, och Sverige som land behöver det, för Sverige kan mer. I klassrummet på Grönkullaskolan i Sundbyberg satt 16 elever med 11 olika nationaliteter. Några av dem kunde svenska perfekt, andra förstod nästan inte ett ord svenska än. Men i det här klassrummet jag besökte så satsade man extra på matte, för där hade man tagit fasta på att ett språk som är likadant i hela världen, det är matte. Fem gånger fem är alltid 25, oavsett om du är nyanländ flykting från Syrien, om dina föräldrar kommit till Sverige för jobb på Ericsson, eller om du är född och uppvuxen här i Nacka. Och den som inte har ordning på språket, men kan vara bra på något annat, får då möjlighet att visa åtminstone en av sina framfötter direkt. Alla vi som har fått glädjen att uppleva att bli föräldrar, vet att lusten att lära och upptäcka nytt finns där från första ögonblicket. Men vi vet också att vägen till kunskap inte är enkel. Den går via tusen och ett försök, massor med misslyckanden, känslor av hopplöshet, smärta, till och med tårar. Men till slut händer det. Det första steget, den första cykelturen, det första mattetalet, det första jobbet. Det kommer kräva stora ansträngningar för att göra den svenska skolan bättre, och det arbetet har bara börjat. Men låt mig här idag presentera några steg i den riktning vi behöver gå. Det första förslaget handlar om så kallade förberedelseklasser. Många nyanlända elever brukar börja skolan i en förberedelseklass innan man har förutsättningar att klara undervisning i en vanlig svenskspråkig skolklass. Här får man gå i max två år, och det är bra att eleverna så snart som möjligt kommer in i den ordinarie undervisningen. Men det är viktigt att man har rätt förutsättningar. Idag är det otydligt vilka kunskaper som krävs för att komma vidare. Då kan det också bli otydligt vad man kan förvänta sig att eleverna klarar av. Det vill jag ändra på. Mitt första förslag här idag är därför att införa tydliga formella kunskapskrav för förberedelseklassen, så vi kan se till att den som går vidare till en vanlig klass är väl förberedd. Det andra förslaget handlar om att tydliga kunskapskrav måste gälla för alla för ingen blir hjälpt av skönmålningar eller av att problem slätas över. Låt istället budskapet till alla elever vara glasklart. Välkommen till skolan! Det här kommer bli tufft. Du kommer få jobba hårt, men det finns inga genvägar. Du behöver allt det här för att klara dig. Mitt andra förslag det är att ge lärare större befogenhet att avgöra om en elev behöver gå om en årskurs. Ingen ska slussas vidare till en nivå han eller hon inte klarar av. Man måste kunna få det stöd man behöver för att klara skolan och lärarna måste kunna bedöma om det funkar, annars hjälpa till mer. Det tredje förslaget handlar om snabbare väg till yrkeskunskaper. Idag kan det se ut så här. En ung person kommer till Sverige med yrkeskunskaper från sitt hemland, till exempel en frisör från Syrien. Då får hon börja med språkutbildning, men om hon också vill hålla igång sina yrkeskunskaper då blir det svårare. Saker tar tid, elever tappar motivationen, bara för att det är bestämt att först ska man lära sig språket, sen yrket. Men varför kan man inte göra båda två samtidigt? Det är helt avgörande att lära sig svenska, men det är minst lika viktigt att så snabbt som möjligt ta sig in på arbetsmarknaden. På Enskedegårdsgymnasium gymnasium har lärare och ledning hittat en väg framåt för att kombinera språk och yrkesstudier och man märker direkt hur det påverkar elevernas motivation och resultat. Mitt tredje förslag här idag är därför att göra det möjligt att kombinera språkintroduktion med yrkesintroduktion och det samtidigt. Om svensk lag är i vägen för det, då behöver den ändras. Höga förväntningar tydliga kunskapskrav, snabbare väg till yrkeskunskaper. Det behövs för att lyfta den svenska skolan. På Västangårdsskolan i Umeå är Mikael Hermansson lärare. Grej of the day är hans grej. Det är en tio minuters minilektion om ett aktuellt ämne och som varje dag väcker elevernas lust att lära. Och som varje dag ger föräldrarna möjlighet att fråga barnen det här, vad har du lärt dig i skolan idag? Och få ett riktigt bra svar. Det finns många fler som är som Mikael, inte minst här på IBC. Inspirerande, skickliga lärare som varje dag lockar unga till att lära, men som alldeles för sällan får höra det de borde få höra. Tack. Tack för att ni ger våra barn och ungdomar lust att lära. Tack för att ni rustar alla elever med kunskaper för livet. Det finns många bra skolor, men det finns också skolor där miljön är betydligt tuffare. Där jargongen är hård mellan eleverna, ljudvolymen hög och där de tuffa killarna tar för sig mycket, medan tjejerna är tystare och håller sig i bakgrunden, både i korridorerna och i klassrummen. Här behövs skickliga lärare som allra mest. Det är därför vi vill ha fler karriärlärare, särskilt i utanförskapsområden. Här behövs också de duktigaste skolledarna. En rektor berättade att när hon för några år sedan kom till en ny skola, slogs hon direkt av att en del lärare hade väldigt låga förväntningar på eleverna. För låga. En del fick till och med höra att de inte skulle klara av skolan att de inte hade någon framtid. De sågs som hopplösa fall redan när de klev in i klassrummet. Men ingen har rätt att säga till någon att för dig finns ingen framtid. Det får aldrig hända. Då krävs det en tydlig ledning som sätter stopp, som ändrar på attityder, som ger utrymme för lärare att göra sitt jobb och göra det bra. För lärarna är nyckeln till en bra skola. När det är nu på kort tid kommer många nya elever och vi har brist på lärare, då behöver vi använda alla lärarresurser vi har. Det finns många i det här landet som kan, både kan och vill undervisa, till exempel lärare som gått i pension. Med dagens regler skulle många pensionerade lärare som har undervisat ungdomar och satt betyg hela sitt yrkesliv inte få göra det eftersom de saknar lärarlegitimation. Det är ett slöseri med kompetens och resurser. Mitt fjärde förslag här idag är därför att pensionerade lärare som vill undervisa tillfälligt undantas från kravet på lärarlegitimation. Det måste bli lättare att komma tillbaka och göra en insats, särskilt nu när behovet är extra stort. Vi behöver använda all lärarkraft som Sverige har och vi behöver bygga ny för framtiden. Sverige behöver fler skickliga lärare i skolan. Förr var det så att om eleven kom hem med dåliga betyg så kunde föräldrarna med bistermin fråga barnet varför ser det ser ut så här. Idag är det annorlunda. Om eleven kommer hem med dåliga betyg ringer föräldrarna upp läraren och skäller varför ser varför det ser ut så här. Enligt Lärarnas Riksförbund har sju av tio lärare varit med om att föräldrar har försökt lägga sig i undervisningen. Det finns föräldrar som klagar på att barnen får läxor, föräldrar som ifrågasätter sina barns betyg, Föräldrar som hotar anmäla lärare till Skolinspektionen när de inte får som de vill. Det här är också en fråga för ledarskapet i skolan. Rektorn har till uppgift att stötta lärarna när föräldrarna lägger sig i av fel anledningar. Och Skolans huvudman har till uppgift att se till att rektorn kan sköta sitt jobb, Och det är oavsett vem som är huvudman. Vi föräldrar måste ge lärare förutsättningar att lära våra barn. Den som är rektor måste ge lärare förutsättningar att lära våra barn. Lärare måste få vara lärare. En kväll under hösten hamnade jag i en diskussion om kunskap, där det snabbt uppstod två läger. På ena sidan, de som menade att det viktigaste i skolan var att lära sig hårda kunskaper som matte, teknik, programmering. Annars klarar man sig inte i en global värld med digital teknik. I andra ringhörnan fanns de som tyckte att det var viktigare att lära sig kreativt tänkande och att fungera socialt. För med Google, Wikipedia och Youtube så finns ju all världens kunskap bara några knapptryckningar bort. Men räkna och rita står inte i motsats till varandra. Om man inte har grundkunskaper om hur världen fungerar har man inte heller någonting att vara kreativ i förhållande till. Vi får inte heller lära våra barn att allt alltid ska vara roligt. Det är det nämligen inte. Däremot behöver vi lära dem att det ska vara meningsfullt, utvecklande och stimulerande. Det är en fantastisk känsla att lära sig någonting nytt. Men det är ofta svårt. Man måste kämpa mycket. Karin Boye hade fel. Det är inte alltid vägen som är mödan värd, utan ofta väntar belöningen först vid målet. Man ska akta sig och tro att det var bättre förr, eller att just dagens unga är särskilt lata, curlade eller får allting serverat. Så har det alltid låtit. Redan Sokrates lär ha sagt att dagens barn är tyranner. De säger emot sina föräldrar, glupar i sig sin mat och plågar sina lärare. Men faktum är att svenska elever idag sticker ut i internationella jämförelser på flera sätt. De ger upp lättare än elever från många andra länder när något är svårt. De tröttnar fortare när något inte känns roligt. De säger att de inte klarar matten för att de inte har talang, snarare än för att man inte har pluggat tillräckligt hårt. Det här gäller såklart inte alla, men det gäller många, alldeles för många. Det här är inte en inställning man föds med, utan något man har fått lära sig. Men de som har lärt om det har gjort dem en otjänst. Den som tror att framtiden beror mer på medfödd talang, slump eller yttre omständigheter har ingen chans att påverka sin situation. Svenska elever måste anstränga sig mer. Och oavsett varifrån man kommer, oavsett om man har det lätt eller tufft i livet i övrigt, oavsett om man tycker att en del ämnen är tråkiga eller roliga, det finns inga genvägar. När alla kan växa och komma till sin rätt, då kan hela Sverige mer. Och det börjar i skolan. Sen handlar det om jobben. Stefan Löfven talar nu gärna om att flyktingkrisen snart är över, att nu ökar sysselsättningen, Arbetslösheten sjunker, BNP växer. Och det är korrekt att svensk ekonomi just nu växer och BNP-siffran för tredje kvartalet var något bättre än väntat. Men Sveriges utmaningar är inte över. Stefan Löfven blundar för behovet av att reformera arbetsmarknaden. Han blundar för det nya utanförskap som växer fram i Sverige, ett utanförskap som går allt djupare och som blir allt svårare att ta sig ur. Och han blundar för alla de människor som befinner sig i utanförskap. För visst, det går bra på många håll i Sverige, men för många i Sverige går det inte alls bra. Det finns områden i Sverige där var sjunde barn lever i familjer där föräldrarna aldrig går till jobbet. Där många människor år ut och år in sitter fast i bidragsberoende och hopplöshet. Det finns ett Sverige där människor som har drömt om en framtid i frihet har fastnat i känslor av oro, vanmakt och frustration. Där arbetslösheten breder ut sig kan den snabbt få sällskap av otrygghet, kriminalitet eller radikalisering. När samhället inte klarar av att ge människor en väg in, eller att garantera tryggheten för alla, då uppstår samhällen där vi lever parallellt bredvid varandra, men inte tillsammans. Det finns de som säger att man inte får svartmåla, och det har de alldeles rätt i, men vi får inte heller blunda eller släta över. Sverige måste vara ett land som håller ihop, och därför måste vi hata och bryta det nya utanförskapet. Det ska alltid löna sig att gå från bidrag till arbete. Det måste alltid finnas tydliga krav på att göra sig anställningsbar. Det måste finnas utbildningsplikt för den som kommer till Sverige utan att ha klarat grundskolan. Vägarna till arbetsmarknaden måste bli fler och bredare. Det behövs fler möjligheter att lära sig jobbet på jobbet. Många unga utrikesfödda jobbar till exempel i svensk handel och de kan bli fler. Jag är säker på att många handlare skulle vilja erbjuda fler ett lärlingsjobb, det som brukar kallas ia jobb Men det avtal som finns idag för det kräver att du ska vara under 21, ha fullgjort handelsprogrammet och det på en svensk gymnasieskola för att du ska kunna få en sån lär, lärlingsplats. Sedan den modellen infördes har det skapats 26 ia jobb i handeln. 26 stycken på en arbetsmarknad där över 70 000 unga arbetslösa är inskrivna hos Arbetsförmedlingen. Fler måste släppas in på svensk arbetsmarknad. Och det är därför vi moderater har föreslagit Första jobbet-anställningen, som ger möjlighet att kombinera jobb och utbildning på hela arbetsmarknaden för många fler. Om Sverige ska hålla ihop, så måste vi bryta det nya utanförskapet. Om Sverige ska hålla ihop, då måste många fler kunna gå till det första jobbet. Det har varit en ganska mörk höst. Men är det någonting som har visat sig under höstens flyktingkris är det hur många engagerade, skickliga, hårt arbetande människor som finns i hela vårt land. I företag, organisationer, myndigheter, kommuner. Hur familjer, frivilliga och hela samhällen runt om i hela landet känner att nu måste vi ställa upp och göra vad vi kan. Och när alla gör så gott de kan, då finns det en enorm kraft i det svenska samhället. Den kraften, svenska folkets förmåga, flit, företagsamhet, är det som har byggt Sverige starkt. För vårt land är ingenting mindre, och heller ingenting mer, än summan av alla enskilda människors insatser och strävan. Kraften och viljan att göra något bra med sina liv finns hos alla. Drömmen om ett bättre framtid finns hos alla. Hoppet om att dina barn ska få det bättre finns hos alla. Den kraften och den viljan är den viktigaste tillgången vi har. Det är den kraften som kan bära oss genom kriser. Det är den kraften som kan ge en bra start i skolan åt våra barn. Det är den kraften som kan ge jobb åt den som anstränger sig. Det är den kraften som gör att vi kan ge trygghet åt den som behöver. Sverige kan gå starkare ur krisen även denna gång. Sverige är ett fantastiskt land och Sverige kan mer. Tack för att ni har lyssnat. Tack så mycket. Tack. Tack.